Fan, jag körde precis förbi en moped. Det tar sån tid att få igång ljudet så jag fick inte med det, men jag tror att det var en FS1. Ganska trimmad. Det var nog en trimmad, men det var typ en ny förgasare och typ en 60-cylinder eller 70-cylinder på den, ska jag tro. För det gick hårt som fan, men det var en FS1. Det här är ju inte min typ av vandring på någon bred jävla grusväg. Och så här ska jag tydligen gå nu i 2 kilometer, 3 kilometer någonting. Men mina solpaneler, de får sol i alla fall. Så nu behöver jag inte oroa mig för att kunna ladda mobilen och sådär. Jag försökte googla när Docksta pizzeria stänger. För att det skulle ju vara rätt nice att avsluta den här dagen med pizza. Och sen gå lite till in i skogen efter mörkrets intrång. Inbrott kanske heter. Efter mörkrets inbrott. Och slå upp något högst provisoriskt läger mitt ute i ingenstans. Bara rätt in i skogen. Bara för att det känns liksom vilt. För att slippa vara bland en massa folk. Vakna själv. Göra sina morgonbestyr själv. Och så vidare, och så vidare. Jag får se. Jag kanske strunträtt går upp på Skulberget. För att istället få pizza ikväll. Men som sagt. Än så länge går det inte att googla på det. Ja, det är en ganska lång uppförsbacke. Känns i vaderna faktiskt. Sampé gör att man känner allt som pågår i kroppen på ett helt annat sätt. Och jag kan liksom känna så här vart i vaderna det känns. Och hur på ett sätt som jag inte kan beskriva riktigt. Och hur, spännande. Någon som bjuder på vatten i kranen här. Mums. Det är lika bra att fylla på. Ta en liten paus här vid den här fina brunnen. De bjuder på dricksvatten. Käka några nävar cashewnötter. Får lite salt. Måste ju se till att dricka alltså. Svettas mycket, det är varmt. Det är backigt. Går med ryggsäck, är lite tjock. Men jag har det väldigt, väldigt fint på min 3:e dag. Jag har det väldigt, väldigt fint. Alltså, nu har jag gått liksom den här grusvägen och jag hämtade vatten. Och under den tiden så kände jag noll av San Pedro. Det var inte så att nötterna smakade godare eller så. Utan det var liksom, allt var väl typ normalt. Jag kände liksom krädarna lite mer. Men sen så kom jag till den här lilla skogsdungen bakom mig. Och här ser det ut som att det kommer vara en jättefin stig. Och så fort jag liksom klev av grusvägen och gick in i det här. Så fick jag en jättestark rysning som liksom så här, från pannan och neråt av välbehag. Och jag känner den fortfarande i mina händer. För att få komma in i naturen. Och direkt så tas jag liksom tillbaks till den här djupa känslan av närvaro. Då jag ser saker som jag i vanliga fall inte lägger märke till. Liksom. Alla trädstammar känns starkare än vad de brukar göra. För de brukar inte kännas alls. Ja. Fy fan. Alltså enligt kartan så är det bara liksom 1 kilometer tills jag kommer ut på en väg igen. Så att jag försöker verkligen att njuta av det här ögonblicket och ta in det. Och nu har jag stannat här på en liten bro som har ett räcke där jag kan vila ryggsäcken. Så jag behöver inte ens ta av mig ryggsäcken. Jag kan bara vila lite för det. Och det här med att ha liksom sina känslor, ha närmare till allt man känner, inklusive liksom de fysiska förnimmelserna. Du vet, det är varmt och det är lite svettigt och sådär. Och svetten är till för att den ska skapa konvektion på huden så att den kyler ner den när man svettas. Och just nu så känner jag liksom ett
ett jättekallt lager ytterst på huden. Jag känner mig varm, jag känner att armen är varm, jag känner att allting är varmt. Men när solen träffar liksom min svett så den förångas, så det blir kallt. Jag känner den kylan på huden. Samtidigt som jag känner en enorm närvaro. Jag vet inte om det är liksom, om jag förväxlar den där konvektionen med, heter det konvektion? Nej, det heter kondensation. Ja, när det kondenserar, ni vet vad jag menar. Om det där är en rysning eller om jag känner en rysning för att jag står på den här platsen. Och bara tar in naturen och stigen är jättevacker, allting är jättevackert. Det här känns liksom, perfekt. Jag vet inte om jag ska typ pinna på så att jag kan eventuellt käka en pizza ikväll eller om jag bara ska låta den här dagen vara jättelångsam så kan jag pinna på imorgon och börja dagen med en pizza istället. Men pizza är jag sugen på, det märker ni. Jag är alltid sugen på pizza i och för sig. Så det säger kanske inte så mycket. Hade vi ljud här? Ja, men vi hade ljud. Perfekt. Vi kör lite FPV här. Och alltså, här är ju en jättefin liten stig. Den gör mig däremot väldigt, väldigt sugen på att bada. Det skulle vara så trevligt om det dök upp en liten plats där jag kunde bada. Gärna där det inte är så mycket folk. För jag har inga badbyxor med mig. Men ser ni vilken fantastisk stig det är det här. Den här stigen gick jag nyss upp för att prata om hur vacker den var. Men jag känner en sån här FPV. First person view. Så säger man ju när man kommer upp här i bild så här. Känns lite som någon sorts tv-spel kanske. Ja, så jag filmar lite med mobilen för att det tydligen är slut batteri i GoPron. Men det här, jag orkar inte plocka ner och fixa nu, men kolla här. Det här är liksom en liten ås här. Man går på någon sorts kam. Och nere på den sidan, där hör man att det pålar och rinner vatten. Och nere på den sidan, där är det här vattnet som det var en bro över. Så att jag går liksom på den här fina åsen här. Vi sätter sluttar på båda sidorna liksom. Och det är ganska brant. Och på båda sidorna pålar det vatten. Alltså det är ju som i en saga. Och så susar det lite i träden. Och solen bryter igenom trädkronorna. Och ja. Naturen alltså, den är fantastisk. Fan alltså. Jag gick och googlade när pizzerian i Docksta stänger. Och så missade jag nog vart jag skulle svänga av. Så nu får jag gå tillbaka upp för den här backen. Men det är nog bara 400-500 meter. Så det är väl inte hela världen. Men det känns ju dumt med en liten omväg. Det är inte första gången jag missar leden för att jag går i andra tankar. Men jag tror att jag har gått ungefär halvvägs till dit jag behöver vara. För att käka pizza. Jag har gått i 3,5 timmar. Och de stänger om 5 timmar. Så om jag pinnar på så tror jag att jag kommer kunna avsluta dagen med en pizza. Och det skulle vara rätt nice. Och jag har inte liksom gått jättesnabbt. Eller liksom, ja, jag tror att om jag fortsätter i liksom en normal tempo, tar lite pauser, njuter av utsikten. Så tror jag nog att det är fullt görbart. Och det skulle vara väldigt, väldigt trevligt med en pizza. Och ännu en gång, så fort man liksom kommer ut ifrån naturen så är det som att man snaps out av sin goda upplevelse liksom. Speciellt. Ja, så det där var ju jävligt onödigt. Här skulle jag ha svängt in tydligen. Så ja, men då får jag väl göra det nu då. Jag kom ju där, gick förbi här. Gick längre än vad man kan se. Det börjar bli dags att sätta i batteriet eller byta batteri i GoPro känner jag. Och jag behöver fylla på mitt vatten snart också från det jag har i ryggsäcken.
Jag tänkte att jag skulle göra det. Så jag såg en stubbe. Jag skulle kunna ställa ner min väska. Men fick en dålig vibe. Det kändes som en liten sur stubbe. Som jag inte ville ha att göra med eller blanda min energi med. Så jag gick vidare. Men det var inte därför jag tog fram kameran. Berättade jag att precis när jag hade varit på toaletten i morse, liksom i den här där det var massa folk, så möter jag en snubbe som går glad i hågen med stort skägg, långt hår, ganska stor ryggsäck och barfota. Alltså snubben går barfota på vandring. Helt barfota. Stock och sten. Jord och barrötter. Han går barfota. Nu vill inte jag säga att jag någonsin har varit i hans liga. Så att jag skulle få för mig att gå på en vandring barfota. Jag typ barfota löpte och sådär förut. I skogen i och för sig. I sån här terräng. Men ryggsäck. Flera mil. Barfota. Alltså wow. Vilken jävla legend. Jag var tvungen att typ kommentera det till honom. Jag tror jag sa någonting så här: wow, that's pretty hardcore man. Som en riktig surfare. Men han nickade, log och tittade ner i marken. Blyg liten barfota kille. När jag kom och gick längs den här fina stigen där borta så kände jag att den här platsen, just precis här är det jag ska byta batteri och fylla på med vatten. Och ju mer jag närmar mig platsen som jag står på så kände jag mer att nu är jag nära. Och sen precis när jag kom hit, där de här två rötterna liksom, ni ser att de går som ven så här. Där var det någonting som sa till mig att där ska du ställa din väska. Och tidigare så hade jag gått och funderat på att vissa rötter, de vill verkligen att man ska trampa på dem. Eller att man ska använda dem för att gå på så att de känner att de fyller ännu ett syfte. Förutom att de ger sitt träd vatten och näring så hindrar de mig från att åka ner i marken liksom. Medan andra rötter verkligen inte vill att man ska gå på dem. Att det liksom gör ont i dem när man går på dem. Och då får man försöka respektera det de gångerna när man känner vad de känner liksom. Ja. Jag har tänkt så mycket. Men mycket av det vill jag hålla för mig själv. Men det är fint att kunna tänka fritt. Det är verkligen vackert. Eftersom det är med en kamera. Nu har jag ju bestämt mig för att dokumentera det här för min egen skull. Och eftersom det finns med en kamera så är det så här. Ibland så finns det någonting där i bakhuvudet som är som så. Men det skulle vara kul att kolla på också. Så att det blir alltid liksom en sorts dragkamp mellan att vara autistisk. Mellan att vara autentisk och att vara i stunden. Liksom. Och jag försöker verkligen att vara i stunden. Det är därför jag gör det här. Och inte tänka så mycket på de som eventuellt ser på det här. Eller hur jag kommer tolka det när jag ser på det här och så vidare. Men när jag stod där och hade liksom min väska på marken. Och hade fyllt på mitt vatten och tänkte att nu är det dags att gå. Så ville den här platsen att jag skulle stanna en liten stund till. Sen stannade en liten stund till. Kände in träden. Sen kunde jag liksom inte hålla mig från att börja prata med dem. Och säga att jag var så tacksam för att de var så välkomnande mot mig. Och liksom sådana grejer. Vilket jag inser ju nu låter hur flummigt som helst. Och är inte någonting som jag skulle liksom kanske ha med på film. Eftersom här ryms ju med mina tankar och reflektioner. Någonting sånt där skulle en tredje part få filma i sådana fall. För filmar man det själv så blir det ju inte autentiskt liksom. Men
Det kändes verkligen fint att få uttrycka min tacksamhet mot skogen och de träden som var där i närheten. Och det kändes verkligen som att de tog emot det och visade någonting tillbaka. Så jag vet inte om det syns här, men jag grät lite. Sjukt flummigt alltså. Och det är ju klart att jag hade ju inte kommit till den känslomässiga insikten eller liksom varit så här öppen om det inte hade varit för San Pedro. Så att visst, man kan väl säga så bara, men det är bara ett rus. Men jag tror ju att det är ett rus som öppnar sinnena och släpper ut det som finns och skapar förutsättningar så att man får en annan typ av kontakt med det som finns runt omkring en, inklusive naturen. Så visst, det är liksom inducerat av ett rus. Eller jag vet inte, alltså vadå, verkar det som att jag är bäng? Förutom att jag är liksom flummig och har en massa tankar som är lite annorlunda, så är jag ju liksom inte på något sätt. Ett rus är ju en sån här wow. Nu känner jag inget rus, utan jag känner ett enormt lugn och en enorm kontakt liksom. Men ja, det är ju initierat av någonting, en substans liksom. Men det är otroligt vackert. Man har så många intressanta tankar. Eller jag har så många intressanta tankar just nu. Och den här vill jag liksom föreviga innan jag har tänkt klart den. Men jag tänker mig så här, man är ju ändå ganska självmedveten på något sätt. Så jag tänker mig att det här kanske kommer vara lite väl flummigt för någon som ser det här. Och jag gör det här för min egen skull. Och kanske för mina nära och kära som är intresserade av vad jag gör. När jag är ute och vandrar, som vill veta liksom, ja, men hur är det? För ett tag sedan så ville min syster, inspirerad av typ Instagram-poster som jag gjort, följa mig ut och vandra med sina barn. Och det verkade som att de upptäckte ganska fort att det här livet inte var för dem. Liksom, för att det är ju jävligt jobbigt och man måste bli kompis med mygg och man får ont överallt och man sover inte kanske sådär bekvämt som man gör i en säng hemma. Och det är fysiskt ansträngande. Här ska jag svänga. Ett kalhygge mitt i allt. Det var som fan. Och ja. Så på något sätt är det för att jag liksom vill visa en autentisk bild av hur det är att vandra. Vad är det som är fint med det? Vad är det som är jobbigt med det? Vad tycker man om? Vad tycker man inte om med det? Och så vidare. Så det här gör jag ju i huvudsak för mig själv. För att se tillbaks på. Och för mina nära och kära. Och sen så vet jag att det är lite random som hittar till videorna ibland då. Fan vad jag skulle prata om nu. Jo. Det här med det här ruset inom citationstecken. Hur man ska beskriva det liksom. För att jag känner att min kognitiva förmåga, den är så som den brukar vara. Den är lika skarp eller flummig eller liksom, den är kognitivt så är jag precis som vanligt. Nu ska man ju inte köra bil på någon form av rusningsmedel överhuvudtaget. Men om jag av någon anledning skulle vara tvungen att sätta mig och köra bil på något rusningsmedel, så skulle det helt klart vara någonting sånt här där man liksom inte tar bort någonting utan man bara öppnar upp någonting. Och jag nämnde ju i början av dagen att det finns ju vissa likheter med lagligheten kring det här och alkohol. Nu är det väldigt brant ner för här. Att det finns liksom likheter i lagligheten med alkohol. Att men i vissa sammanhang så är det lagligt, men i andra så är det inte. Typ bränna hemma är ju inte lagligt med alkohol, så då är ju inte alkohol i sig lagligt. Det är ju bara att framställa det på vissa sätt, så det är ju lagligt med, ni fattar. Samma sak gäller på något sätt med San Pedro. Ska man kommersialisera på det så är det inte lagligt, men gör man det på vissa andra sätt så är det lagligt. Skillnaden, om man nu ska jämföra det här med alkohol, det är att här så öppnar det upp på ett helt annat sätt. Det öppnar upp min hjärna och tänka tankar som jag inte tänkt i vanliga fall.
Oj, hör ni bäcken eller? Jag måste bara kolla så att micken är igång. Oj, vilken fin liten bäck här. Jag har ganska mycket vatten från en brunn så jag kommer inte fylla på med vatten. Men gud vad fin är. Titta. Ja, skillnaden då på det som händer i min kropp och i mitt sinne och i min bröstkorg och i min hjärna och överallt i hela min kropp egentligen. Det är att det här har öppnat upp saker så att jag känner mer, jag tänker vidare, jag kan ta in saker. Alkohol är ju någonting helt annat. Alltså alkohol är ju mer att det stänger ner saker. Och i och med att det stänger ner och skjuter undan saker så släpper det in någonting annat. Men som jag uppfattar det så det alkoholen gör det är att den ger inte någonting utan den tar bort någonting. Och sen så fyller liksom du själv på med att fylla det tomrummet som har skapats när alkoholen tar bort någonting. Så är du till exempel en väldigt blyg person, då kanske den tar bort lite av din blyghet. Och då får andra platser eller delar av dig själv liksom träda fram mer. Eller är du en väldigt rädd person, då kanske du får mod. Eller har du spärrar för vad man kan och inte kan göra eller vad man bör och inte bör göra. Då fylls det på med annat. Så att typ så här, folk blir aggressiva när de dricker. Det kanske inte är att de blir aggressiva. Det kanske är att deras hämningar trycks undan. Så att det aggressiva i dem kommer fram. Det där fanns nog där hela tiden. Oprocessat liksom. Eller så här, någon snubbe som inte vågar ragga på någon tjej för han är så blyg. Den här viljan att ragga på henne, den har ju funnits där hela tiden. Han har ju velat göra det där. Men han har hållits tillbaks av sina spärrar, sin blyghet. Det som också är han. Så att när han dricker så försvinner det där. Och dricker man för mycket så försvinner liksom allt. Till slut finns det ju ingenting kvar. Då är man liksom bara... Medans det här... Jag vet inte ens om man kan kalla det för rus. För det är bara att jag känner mig mer öppen liksom. Medans det här ruset... Och dessutom så... Jag känner mig bara mer öppen när jag tar in det. Nu när jag koncentrerar mig på vad jag ska säga och när jag pratar om alkohol. Då känner jag liksom ingenting. Då är det bara som en helt vanlig skogspromenad. Men när jag stannar till och tar in saker. Då kan jag verkligen känna någonting annat. Så att det här... Till skillnad från alkohol som trycker bort någonting. Eller tar bort någonting i dig. Så tillåter det här dig att se någonting som finns där. Som vi liksom är för blockerade för att se liksom. Och oj, en liten väg här. Den ska jag gå på. Och det tycker jag bara är vackert. Till skillnad, alltså en riktig fylla kan ju vara kul det med. Jag är inte den som är den liksom, jag älskar att vara full. Men det är någonting helt annat. Det är för att då experimenterar man med att ta bort saker ifrån sig själv. Och så släpper man fram någonting annat. Och det kan vara jättekul och det kan vara jättedestruktivt också. Man mår jättedåligt av det. Alkohol är ju egentligen inte bra, det vet ju alla liksom. Men det är ändå gött. Medan det här är ju ett verktyg som man kanske inte ska använda så ofta. För att det känns som att effekterna ligger kvar. De gångerna som jag har gjort liknande grejer. Så de effekterna ligger liksom kvar en längre stund. Att man blir öppnare i sitt sinne och så vidare. Men det är någonting helt annat. Och om man inte är rädd för vad som finns här och här. Om man inte är rädd för det. Så tycker jag definitivt att man ska vara öppen till det. Men är man rädd för allt så är man väl rädd för allt. Det är inte så mycket man gör det liksom. Fortsätter du med den jävla trött och storstark för 42 liksom. Jag skojar bara. Alla får vara som de vill. Och alla är jättefina. Men ja, jag tycker om att vara ute i skog och mark. Ja, vad ska jag säga liksom.
Jävlar vilken lång rant det där blev. Jag stängde precis ner och sen så kom jag på att fan, det där kändes ju jobbigt. Man är ju ändå medveten om hur man uppfattas, så att någonstans så alla de där tankarna var liksom inte 100% för mig, utan det var lite på något sätt så här, jag relaterade till någonting som finns på andra sidan där liksom. Och det tar bort lite av mina intryck här, så att nu tänker jag att jag ska ta en längre paus då jag inte kommer dokumentera, utan jag kommer bara vara här. Men jag kommer såklart tillbaka om en stund såklart. Ni behöver inte oroa er. Det är inte det sista det här liksom. Så, paus här. Okej, det där höll i typ 3 minuter. Jag har en till tanke jag måste dela. Fåglar alltså. De är ju en del av naturen. Det betyder inte att alla fåglar automatiskt är sköna. Fåglar kan vara ganska osköna. För ett tag sedan så var det någon jävla fågel som levde om och han var lite kaxig och typ, vet du fan vad han höll på med. Oskön snubbe helt enkelt. Störde mig jättelänge och det var som att han visste att han störde mig. Det var som att han ville störa mig. Jag lät det rinna av mig, men jag noterade ändå oskön snubbe. Och jag menar, nu njuter jag av den här ökade kontakten med Moder Jord och allt som växer runt om mig och jorden jag går på och så vidare. Och jag är ju en varelse av min tid och min värld. Och bara för att vi ser oss, alltså vi människor, ser oss som någonting eljest från allt annat som finns i världen, så betyder det inte att det är så jävla eljest från allt annat som finns i världen. Alltså, djuren har ju inte nödvändigtvis en jättefin kontakt med miljön och världen och Moder Jord heller liksom. Det vet man ju inte. Man kan ju inte vara så egocentrisk att tro att vi är de enda som kommit så långt i vår utveckling så att vi har tappat all kontakt med Moder Jord. De här jävla fåglarna som jag tycker är störiga och osköna. På samma sätt som mänskligheten inte är en självklar del av vad Moder Jord är, så är det ju också möjligt att det finns andra varelser som också har gjort någon sorts resa på ett liknande sätt för att fjärna sig Moder Jord. Så att bara för att jag känner att jag har kontakt med det här, så betyder det inte att jag har kontakt med alla jävla varelser som finns i naturen. Det är okej att tycka att den fågel som jag hade kontakt med en halvtimme bort är oskön. För han eller hon var oskön. Och att jag inte ens vet om det var en han eller hon, det är ju tydligt. Vi var inte connectade liksom. Så att, ja, det kanske är något annat man ska ta för att få kontakt med fåglar. Men just nu så känns det inte som att den här fågeln var en del av min upplevelse. Den störde bara. Men nu är det vackert nu. Är det inte så säg, Sverige är fantastiskt. Sverige är fantastiskt. Jag pratade ju förut om att jag gör det här för att vara för, och det är för att liksom visa vad det är att vandra och sådär. För de som inte vet. Och den här stigen som ni ser, fantastiskt vacker. Men också fantastiskt jobbig, för den är liksom, det är som en brandtrappa stundvis. Hur många vassa och jobbiga stenar liksom. Och här är det väldigt mjukt, så här är det som att gå i skumgummi men brant uppför. Och det kan man såklart göra långsammare om man vill, så man inte blir så här andfådd, men då kommer man ju aldrig fram. Och då minskar ju chansen att man ska få pizza senare. Och pizza, det är någonting som jag vill ha idag. Min ryggsäck fastnade när jag gick under det där trädet. Så jag var tvungen att ta av mig den för att justera lite. Så då passade jag på, alltså solpanelerna fastnade, så jag var tvungen att ta med ryggsäcken för att justera solpanelerna. Så då passade jag på att ta mig en liten paus här. Dricka lite vatten. Jag ska alldeles strax fylla på min vattenflaska.
Jag har käkat 1 eller 2 nävar nötter och jag har tagit en Dumle citron och en Werthers original, de hårda, och lagt i min ficka. Så att nu när jag börjar gå så ska jag njuta av de 2 små godisarna som ska ge mig kolhydrater, att orka hålla uppe mitt tempo så att det blir någon pizza ikväll. Alltså jag är sjukt taggad på den där pizzan, men jag vet inte hur långt det är liksom. Jag har ingen aning om jag håller tiden eller inte. Det finns liksom inga indikationer här. Jag vet inte vad det är. Ja, ni fattar. Men det skulle vara gott som fan med en pizza ikväll. Ja, nu börjar jag precis gå här igen från min lilla paus. Och jag tror jag börjar med den här Dumle citron. Lite kladdig eftersom den har varit i väska i solen så här. Men så gott med lite socker. Jag viker ihop den här så att det inte blir något kladd utåt. Så att det inte blir kladdigt i fickan. Man vill inte ha kladd i fickan. Så där, nu kommer kladdet stanna där inne. Men så gott det var. Och så tänkte jag prata om mina intryck so far. Jag tycker att eftersom jag har en vecka plus en helg på mig, alltså 9 dagar. Och det känns som att jag kommer hinna det här utan problem. Så jag ångrar ju inte att jag gick hela leden. Dels för att det är lite kul att säga att man har gått hela leden. Man vill ju liksom ha upplevt det själv. Men om någon inte känner för att säga att man har gått hela leden, så skulle jag nog säga att det räcker med att börja på Skuleskogen entré norra. Och gå igenom Skuleskogens naturreservat. Och sen fram till dit jag är nu. Det har varit kanon. Och ja, man får väl göra lite research själv, men de har varit väldigt, väldigt fina vandringar liksom. Eller väldigt fin natur, och här är det jättefin utsikt. GoPro är ju inte bäst på att fånga det liksom. Men ja, någonting säger den väl. Säger ju liksom att det brant ner för här på sidan, och att man ser vatten och öar där borta och sådär. Det är jättefint. Så att har någon lite mindre tid eller lite mindre ork, så alltså det här är en ganska krävande del också. Delvis är det här väldigt krävande vandring. Speciellt om man ska gå med packning då, som man kanske ska göra om man ska övernatta och sådär. Men om någon har en vecka på sig och inte vill lägga mer tid än nödvändigt, skippa det som är norr om Skuleskogens entré norra. För det är söder om den som äventyret börjar liksom. Eller, ja, nu lät det som min pappa. Som det storslagna börjar. De här vyerna liksom. Hur fan så fint. Man kan ju också sluta där. Man börjar söderifrån och går norrut. Ja, så börjar man söderifrån. Så går man norrut. Och då vänder man där. För en vandring är ju annorlunda om man går den från norr till söder. Söder till norr. Så jag hade kunnat gå den här en gång till faktiskt. Fast då den gången från söder till norr. Så att det liksom blir en annan typ av vandring. Oj, så skönt med en trappa här. Trevligt med en trappa. Men den verkar inte alls trivas. Eller passa in speciellt bra. Men jag tackar ändå för att det fanns där. Ska vi se här. Titta. Det är jättefint. Under hela det här klippet så har den här
Dumle Lemon kittlat i min mun och verkligen så här gjort den här stunden lite trevligare. Nu ska jag ta mig en liten stund här och njuta av den här utsikten. Drick lite vatten. Det var gott med vatten. Det var riktigt gott att hälla i sig vatten här. Och jag måste få se den här fantastiska utsikten här. Ja, och nu blir det en Werthers original. Sen ska jag fortsätta uppåt. Och jag är helt säker på att det här kommer att vara den godaste Werthers original som jag någonsin har ätit. Och den kommer räcka så länge. Jag kommer suga på den så långsamt här. Alltså om jag kunde vidareförmedla den lycka som sprids i min mun just nu, då skulle jag såklart göra det. Men ni får bara ta mitt ord för det. Jag ska kolla så att vi spelar. Ni får ta mitt ord för det. Det är en fantastisk känsla i min mun just nu. Ja, nu är det bara att fortsätta gå då. Jag hade kunnat säga något, men jag har fullt upp med, eller min mun har fullt upp med att njuta av min Werthers.